Ja, hej och välkomna till Mac Mode, programmet där vi ska kolla på folk som mackar på krogen och vi kommenterar det från studion. Och vi drar igång här direkt med våran första deltagare som är Afshin. Afshin är för närvarande singel, 30 år gammal, bor hemma hos sin mamma, gillar att läsa böcker och spela tv-spel. Tror du att de egenskaperna kan ge honom någon fördel ikväll eller? Ja, alltså Afshins profil här säger ju enligt min erfarenhet att han är oskuld då. Så att det kan gå riktigt bra för Afshin här, eller riktigt dåligt. Ja, det är intressant. Afshin verkar få syn på en tjej här på andra sidan baren. Vi ska se om han vågar ta mod till sig här. Och där kör han, där kör han! Hej! Vad dricker du? Jag dricker. Jag dricker en drink. Nice. Jag dricker också en drink. Åh, okej. Det där kan vara den sämsta öppningen vi har sett i det här programmet, eller vad säger du? Ja, det där är inte bra va. Har han tur nu, i bästa fall skulle jag säga va, då kommer han undan med att han är gullig va. Och lite dum så, lite dumsöt. Ja. Men, Säg, det är ju dina ringar. Bra där Afshin, han går på komplimang. Precis, kan vi inte dra? Jag har fått Afshin. Ja, men det är ingen skriv. Vi ska bli som att man har räknat mig. Så vi drar. Jag bedömer att gå vidare. Såg du den kockblocken? Vilken manöver! Vad var det som hände? Allt är över. Det är över. Vi kollar på den här reprisen igen. Det här ska bli intressant. Där kommer kocken ifrån Afshin. Och där kommer blocken. Klassiskt. Ja, det är ett väldigt bra defensivt arbete här av tjejens kompis. Som du ser, hon kommer in på högerkanten där va. Och vad jag skulle säga, kockblockar skiten då ur Afshin. Och hans öde ikväll är kanske lite så väntat då att gå hem med någon form av kebabrulle ikväll som sällskap. Ja, det är synd Afshin. Det är synd. Vi ska höra vad Håkan har att säga om den här situationen. Håkan. Okej, då står jag här med Afshin som precis har kört en Mac och det gick inte jättebra. Men jag undrar, hur kände du att det gick, Afshin? Jo, alltså visst, det kändes bra från början. Tyckte det gick ganska rätt fram. Jag vet inte, det är bara att kämpa på liksom. Det är inte alltid som man tänkt sig liksom. Ja, nej, men så är det ju här på Mac Mode. Men du kämpar vidare, eller hur Afshin? Ja, absolut, jag kommer inte ge upp. Det kommer jag definitivt inte göra. Jag kommer komma tillbaka. Ja, nej, men det var det vi hade för ikväll. Tack för att ni kollade. Det här är Mac Mode. Vi är tillbaka snart igen. Tack så mycket för ikväll. Hej!